morgon. Klockan är 9. Vi är ute på fiskevattnet och det är november. När det är så här kallt i vattnet som det är just nu så är det typ 7 grader. Då tror ju vi i Pajklors här att gäddan äter gärna större måltider och lite mer sällan. Därför serverar vi alltid det största vi har. I den här form av Nils Master. Modell Fet. Vi tänkte även bjuda lite på Kisco. Osten. Som är förstärkt. Dagen till ära med Squid. Modell Ful. Den har vi fått mycket på i år. Vi ska kolla mer vad vi har i lådan. Vi kommer även köra med bulldoggar idag. Och då är det gärna de största. Inte största men stora. Den här har varit med en del. Den är ihopblödd. Den har slitits. Vi gör om våra och fäster en extra kroka. Så den krokar bättre. Och så slipper man sätta den i botten. Mer om den senare. Lite overkill-krok här, men det ska nog gå. Behöver man ett spö som är ganska tungt också. Nu kör vi med ett BFT-ströjkan igen. Tar 150 gram. Det är klenaste laget, men det går de här lite lugnt på gröten. Ja, lägger man ett kast då. Valfritt. Just idag så fiskar vi på branter. Ligger och driftar på dem. Och sen är det bara att låta sjunka ner till botten. Hålla upp spötoppen så ser man en linan. När linan kommer ner och lägger sig slak mot vattenytan, då är man på botten. Nu bara spänna upp linan. Då kan jag veva lite på dem på så man känner att de har ändå bra kontakt med greppet. Sen är det bara att vänta på att Big Mama kommer och köta sönder gummit. Gött. Ja. Vi börjar köra lite brantfiske här mot bränningen där borta. Kör med en Westin. Lite upphottad version. Den här har jag levererat genom åren. Det syns. Ska vi se. Vi börjar med att hiva in mot bränningen där. Sen brukar jag köra att jag vevar in ganska, för jag får ner den 2 meters djup kanske, och sen kör jag spinstopp, försöker hålla kontakten med betet. Det kan vara lite lurigt, men idag är det ganska schysst vind. Så kör man så här. Hoppas på det bästa. Vi nöter väl på, får vi se. Ja! Jävla världen, lite storlek nu. Gå förbi den i alla fall. Ska jag stå där bak för? Ja, för att jag säger det. Stefan, visa dig. Hon går och knycker. Pump it up. Det är fin gädda. Den är fet om buken. Och Westin har gjort det igen. Ska vi ta ett allvarligt snack med Westin? Va? Pikeside. Lyfter in mot Pikeside. Spot.
Gött mås. Fint. Plockar du drag innan han börjar knycka? En bild eller? Det är riktigt tjock om buken. Ja, det var viktigt. Hur fan vad vi har slitit idag. Det är så prova en ny metod där. Okej. Okay. Vad går den ut på då? Det är som sinken drå fast med lite andra grejer. Okej. Okay. Ja. Bra beskrivet va? Ja, det är bra beskrivet. Det är något att ha första drillen på nyhetsplats. Shit. Pommes frites. Bra, vi låt lite då. Shit, är det storlek eller? Jag vet inte. Det håller bra press. Jag har inte sett något än. Under båten någonstans. Det blir bra.